Bussresa upp till Mora väntar och match mot Mora. Dina tankar nu med tanke på den situation som Rögle befinner sig i? Nej, det är att vi måste försöka vinna en match. Vi jobbar hårt för att vi ska få till spel och det tankarna var detaljer vad vi ska göra bra och vad vi ska fortsätta. Det de saker vi gjort bra och det saker som vi gjort dåligt att vi ska sluta med dem. Det är mer att vi fokuserar på vad vi ska göra. Med tanke på att ni ligger där ni ligger så har det varit en del saker som inte har varit bra. Vad är det som inte har varit bra som du ser när du har sett matcherna? Ja, det behöver inte stå här och säga. Det är mycket som inte har varit bra. Utan vi fokuserar på det inom gruppen. Att vi måste få till så att vi vågar spela ut bara. Du är ju till stora delar ansvarig för truppen, hur den har satts ihop och så vidare. Vad tänker du kring sammansättningen? Ja, det är inget fel på den. Utan vi har ett bra lag och vi kommer att bli bra. Det var bara 3 veckor sedan vi var favorittippade i serien på grund av en trupp vi satt ihop. Och det är samma trupp fortfarande, men vi har lite skador i truppen och på nyckelspelare. Så att det kommer att bli bra. Jag är inte dugg orolig för det. Men det där med att vara favorittippade behöver inte innebära att alla andra har rätt bara för att ni blir favorittippade. Nej, men då har ju hela hockeysverige fel. Då. Så att, det är ju faktiskt så att vi har ett bra lag. Och sen att vi inte lyckas vinna några matcher. Vi har fått en svacka början säsongen, men så är det. Och vi jobbar hårt för att komma ur den. Det kan inte vara så alltså att hela hockeysverige har fel då? Ja, det, så kan det väl vara. Men då har det hela hockeysverige fel. Du säger att truppen är bra. Hur bra bedömer du att den är? Ja, men nu, vi ligger där vi ligger. Och vi jobbar ju på det. Och sen, jag vet inte var det vill komma med den där frågan. Precis, det ligger när det ligger och du tycker att truppen är bra. Du undrar, och ni vill inte prata om vad det är som inte har varit bra heller då. Kapaciteten finns där, så är det bara, eller? Ja, kapaciteten finns där. Som jag sa förut, vi har spelat väldigt bra i många matcher. Och det är mer tugg nu efter att vi vann mot Almtuna hemma. Vi har vunnit 2 av de 3 sista, men ändå är det mer tugg nu än det var de 4 första matcherna. Vi har ändå en ganska positiv trend på slutet. Även om vi spelade dåligt sist så vann vi ändå matchen. Det är inte så många matcher in i serien. Börjar ni känna någon slags press redan nu? Och så? Nej, det är riktigt lugnt med media. Vi har fått vara ganska lugna och fred tycker jag. Du har pratat också om att det kan komma att ske förändringar. Vilka förändringar är spelare på väg in? Så? Nej, jag har inte sagt så, utan jag har sagt att en trupp lever till 31 januari och den gör den i år, den gör den nästa år, den gör den nästa år ändå, det gjorde den förra året. Alla tror ju att vi har så att vi kan göra förändringar, men jag har inte sagt att vi ska göra förändringar. När måste en vändning ske rent poängmässigt, resultatmässigt så att säga innan någon typ av aktion sker? Ja, det är ju hur vi spelar, hur vi agerar. Det är det som är förändringen. Vi kan mycket väl förlora en match imorgon. Alltså, det är hur vi agerar som är det viktiga.